Stora bluffen i Gift vid första ögonkastet. Så luras tittarna helt, klippt på det sättet. Arvid Stark och Ida Lind fann varandra i Gift vid första ögonkastet. Deras kärlek har sprudlat genom tv-rutan och nu berättar makarna om bluffen i programmet. Årets säsong av SVT:s succéprogram Gift vid första ögonkastet börjar närma sig sitt slut och snart får vi veta hur det har gått för alla paren. Ett par som är extra omtyckta denna säsong är Arvid Stark, 34, och Ida Lind, 35. De har minst sagt bjudit på sig själva och deras kärlek mellan dem har sprudlat ända sedan bröllopet, något som gått rakt igenom tv-rutan. Arvid Stark och Ida Lind om bluffen i Gift vid första ögonkastet. Arvid och Ida har under säsongens gång väckt många känslor hos tittarna och varandra. Bland annat hade kärleksparet en diskussion om alkoholkonsumtion som väckte starka känslor hos Arvid. Det är i ett av avsnitten under programmet som Arvid och Ida sitter på en restaurang och pratar om relationen de har till sina ex. I avsnittet framgår det att Arvid har en bra relation till sina ex och att han varken har några problem med att sova över hos dem eller att visa sig naken inför dem. Så luras tittarna i Gift vid första ögonkastet. I klippet som visades under bästa sändningstid kan tittaren lätt missförstå då Arvid skämtar med Ida om att han hade sovit hos ett ex, vilket inte var fallet utan istället något som produktionen klippte enligt Arvid och Ida. Min gissning är att det är klippt på det sättet för att skapa lite spänning och dramaturgi till avsnittet. För mig var det totalt oladdat när han berättade om det. Jag förstod att det sas med glimten i ögat kopplat till vår dialog tidigare, skriver Ida till Hänt i ett privatmeddelande. Och även Arvid har kommenterat scenen i Gift vid första ögonkastet och dementerat missförståndet att han skulle ha sovit över hos ett ex. Jag sov aldrig hos något ex, även om det kan tolkas så. Jag sa så mer skämtsamt eftersom Ida sa, undra vilka sängar du sovit i. Och som sagt så klipps såklart programmet för att också skapa spänning så en sån här situation lämnar mycket utrymme för tolkning för tittaren, skriver Arvid till Hänt.